D'accord, merci, bye. Mais quand tu as fait venir. Tu sais, c'est bon, c'est bon. Toilette, yes, very much, toilette. Vi låter folk åka med. Ja, det råder med sig. De måste betala. Det är därför vi är världens snällaste land. Ja. Okej, att vi liksom vi gör till och med så att den liksom åker. Folk kan hoppa på bussen som alltså det är liksom 676 nu. Vi är så jävla snälla. Mjusång är lika långt som mig, så det här är hans story. Okej. Bara för det kommer jag filma dig 10 minuter nu idag i sträck. Bara sitta på huvudet. Carl C.S. Virus Sonar. Japp. Nice. Jag som vinner din näsa. Vadå då? Kolla Fredrik jävla tension på den här filmen hade vi hela tiden. Nej, seriöst. Jag var så visa säker på att jag skulle kolla. Skor symmetry liksom. Ja. Vet vad fan. Vad smaken liksom, hur tänker man då? Mm. Och smaken inte är KR, det smakar det. Men du undrar bara, redan? Såhär. Men såhär, du öppnar såhär. Ja, ja, men du öppnar min kola alltså, så. Öppnar du den nu? Ja, då öppnar du din. Du ska koncentrera dig tror jag. Så jävla. Du är sär, vet du det? Du vill bara vinna idag. Bara vinna. Vad är det här man gjorde? Du vill bara förlora. Du är inkognito. Radera bandet. Hela bandet. Hej, bloggen. Kan du gå på toaletten? Tja, bloggen. Nu sitter jag i logen där med bandmedlemmar. Hej. Hej. Ja, och jag tycker jag är sångaren. Jag är väldigt bra. Eller snarare bäst. Trummisen, han kan inte hålla takten för 4 öre. Gitarristen suger häst. Den andra gitarristen. Han är söt men suger också. Och då menar jag. Ja, vadå då? Har du käkat blåbär? Jag har käkat mycket blåbär, jag vill. Nej, men det här är våran loge. Här, round tour. Tour 2010. Da. Vänta nu. You fail. Ja, vadå då? Aj! Här kan man sminka sig. Här Robin. Robin. Vad vill du säga? Här är toaletterna. Här är duschen. Dun. Dusch. Aj.
dam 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 dam. När ska du ni köra? Ja, är det väl... Är det Rickard? Robban, Robban, Inka. Röppnade här. Tja, hörru, hörru. Nej, skit igen. Nej, igen. Här har vi... Vänta. Det luktar lite äckligt här, tycker jag. Nej! Alltså, man ser att kalsong... Alltså, nej, nu stänger vi dörren här, alltså. Nej, det var inte... Vad fan gör du? Arga blir. Men sluta spela, vill jag spela klart, sa jag. Fan, trött jag på datorn. Robin bröt benet. Robin bröt benet. Vad gjorde du?